Jaha, god morgon. Välkomna. Vill ni ha mikrofon eller ska jag bara prata vanligt? Jag hör dig. Ni hör, ja. Ingen som vill ha högre ljud. Det vi ska göra då är att vi ska prata om frågespråket SQL, som är det vanliga sättet att jobba mot databaser, i alla fall när det gäller relationsdatabaser. Många uttalar det SQL, men det fanns ett annat språk som var en föregångare som hette SQL, som jag brukar säga SQL. Det står för Structured Query Language, strukturerat frågespråk. Och jag ska ge en introduktion till hur man ställer frågor. Ni har ju sett lite grann SQL förut, till exempel för att söka fram en tabell och så. Men vi ska köra några stycken exempel. Och då ska vi först få en liten databas här. Och alla de här frågorna jag ska visa och även de här data befinner på webben, som ni kan kolla på det där på. Listan med föreläsningar i dagens föreläsning på OHO. Det här är ju, vi har sett lite grann av den här databasen tidigare, tror jag. Vi har en idrottsklubb med medlemmar, sektioner. Varje sektion är hopkopplad med ledare, med medlemstabellen, i och med att varje sektion har en ledare. Och vi har också en deltagartabell här där varje medlem kan delta i en viss sektionsverksamhet. Till exempel att nummer ett, som är Olle, deltar i sektion A, som är Bob. Och ska vi göra ett e-diagram, normalt så gör man e-diagrammet först och översätter tabeller. Men vi kan gå åt andra hållet också. Vi kan säga så här att ja, vi har medlemmar och vi har sektioner. Och medlemmarna har nummer, namn och telefon. Förmodligen är det bara nummer som är nyckeln. Och vi ser att en del medlemmar kan ha samma telefonnummer. Sektionerna har en kod som nyckel, ABC. Sen har de ett namn också, och förmodligen så är namnet också en nyckel. Det ser vi inte här i de här tabellerna, men förmodligen så är namnet en nyckel, för vi kanske inte har två kickboxing-sektioner i samma klubb. Och så hade vi kopplingarna här. Vi har ledarsambandet. Och ledarkolumnen där, det är ingenting som jag ritar ut som ett attribut i diagrammet, utan det är ju kopplingen mellan tabeller som jag ritar som ett sammanskriv så här. Varje medlem kan leda, ja, man kan leda många sektioner för nummer 4. Lotta leder 2 sektioner, men varje sektion kan bara ledas av en medlem, för det finns bara plats för ett varje där. Och vi vet inte egentligen, måste varje sektion ha en ledare? Kanske, kanske inte. Vi kan ju säga att det måste vara så. Och sen hade vi deltagarsambandet här, som ju då blir ett sånt här många till många samband som vi har sett tidigare. Okej. Och de absolut enklaste SQL-frågorna, de har vi ju sett redan där. Det här med select-stjärna. Från till exempel tabellen Vänder. Ta fram alla kolumner, betyder förnamn, från tabell. Numera så brukar man för det mesta ha pluralformer, alltså säga members, sections och så vidare på tabellen. Det är ju inte bara en medlem, utan det är många som finns med. Men man kan göra så här också, och jag gjorde det på den här bilden. Okej. Vi förstår databasen. Inget konstigt. En snabb bara. Ja. Kan inte telefon vara också unik? Kan telefon vara unik? Ja, det kan det vara. Men det verkar som att Saddam och Olle har samma telefonnummer här, så att då går det inte. Nu får till alla ha varit unik. Men man kan ju tänka sig att alla har ett unikt telefonnummer. Men det kan ju vara liksom två personer som bor ihop. Har en fast telefon som de anger som telefon.
Och då är det inte unikt. Vi har ju sett redan tidigare att man kan lägga på ett where-villkor för att filtrera fram rader. Och man kan också räkna upp vilka kolumner man vill ha. Så att om jag vill ha till exempel Lottas rad och Lottas namn och telefonnummer, då kan jag skriva select name com telefon from member where name är lika med Lotta. Och jag skriver ett semikolon på slutet nu. Det är inte för att det egentligen ingår i själva SQL-frågan, utan om man sitter och skriver i ett textgränssnitt, så för att tala om för det gränssnittet att nu är frågan klar, så kan man behöva skriva semikolon. Skriver man i en liten ruta i ett fönster, så kanske man klickar på den gröna pilen istället. Men det här är i alla fall en annan fråga. Och som sagt, man räknar upp vilka kolumner som man är intresserad av, och sen lägger man på ett villkor som anger vilka rader man vill ha fram. I det här fallet blir det bara en rad, men man kan ha andra exempel. Vi kan till exempel säga att vi vill ha alla namn som börjar på S. Och då byter vi ut det här mot name like s%. Och like är då en sån här strängmatchningsfunktion. Där procent betyder vilka tecken som helst. Hur många som helst. Så man kan heta S, man kan heta Sune, man kan heta Svensson. Det här är ju samma som i en del andra sammanhang brukar skrivas med en stjärna. Om man till exempel ska lista filer i en mapp, så brukar man skriva stjärna istället. Vi har också ett annat strängmatchningstecken. Om man vill ha alla som heter någonting på S, och sen ska det komma en bokstav vilken som helst. Och sen ska det komma ett E, och sen får det komma vilka tecken som helst. Då kan man skriva ett sådant här understreck. Samma som i många andra sammanhang skrivs som frågetecken, till exempel när man ska matcha filerna. Ja. Men om variabeln innehåller en streck? Om den innehåller ett streck? Yeah. Jo, då får man använda lika med istället. För att göra en exakt matchning. Jag kommer faktiskt inte ihåg om det finns något sätt att, som man säger, quota. Jag tror det är för... I en jämförelse. I andra typ, tror jag... Streetlight så har de lite mer rigorösa kanske. Än just hur för med marken... Man kan ange regexpert. Ja, Det här är den enklaste strängmatchningen som finns. Sen många databashanterare har som ett tillägg att man kan använda alltså reguljära uttryck. Man kan skriva mycket mer komplicerad matchning. Mycket mer komplicerade mönster. Men jag skulle säga att det här matchar alltså till exempel Svensson. Men inte Segerström, för att det måste vara ett tecken där. Man kan också kombinera ihop. Låt mig sunda så att jag får plats att skriva. Man kan också kombinera ihop mer komplicerade uttryck. Om jag vill ha fram alla rader där, låt oss säga, alla medlemmar som har ett medlemsnummer större än 2 och som samtidigt har ett telefonnummer som börjar på 2. Så, alla som har ett medlemsnummer where
member number är större än 2, då får vi ju kvar Sanna och Lotta. Och samtidigt så skulle de ha ett telefonnummer som börjar på 2. Och hur var det nu? Ska man lagra telefonnummer som ett tal? Eller ska man lagra telefonnummer som en textsträng? Textsträng, ja, precis. För att till exempel nollan i början, om det ska vara ett riktnummer, försvinner ju om man lagrar som ett tal. Så att telefonnumret är förmodligen en textsträng om vi gjort rätt. Och då kan vi använda like här för att matcha. För att like funkar bara med textsträng. Och nu sa jag att det skulle börja på 2. Så då kan jag skriva like 2%. Och då blir det sallamralen som blir kvar där. En telefon like 2%. Okej. Säg att vi vill ha fram Lottas och Olles rader. Och vi är bara intresserade av telefonnumret. Så hur ska jag skriva då? Ja, det blir förstås select i början. Jag är bara intresserad av telefonnumret, sa vi. Och jag vill ha Lottas och Olles telefonnummer. Where och... Jag sa alltså Lotta och Olle, sa jag. Och jag sa inte att vi ska ha nummer 4 och nummer 1, så att... när jag i frågan skriver vilket sökvillkor jag har, så är ju Lotta och Olle jag ska skriva, inte 4 och 1. För att om Lotta hade haft ett annat nummer så är det fortfarande Lottas namn jag vill söka. Och låt mig då börja med att göra ett försök. Where name är lika med Lotta. Och jag vill också ha Olles telefonnummer. Så då skriver jag förstås where name är lika med Lotta and name är lika med Olle. Blev det där rätt? Nej. Varför blev det inte rätt? Logiskt och tryggt. Ja, precis. När jag pratar vanlig svenska så säger jag att jag vill ha fram telefonnumren för de medlemmar vars namn. Ja, jag vill ha fram telefonen för Lotta och Olle. Men man får ju tänka på att som logikformen betraktat, det där enda. Man ska ju se det som att vi tar varje rad och tittar på den. Och så kollar vi om den där formen blir sann. Ja. Är namnet lika med Lotta och namnet lika med Olle på den? Nej, på den, nej. På den raden som vi vill ha. Är namnet lika med Lotta? Ja, det är sant. Är namnet lika med Olle? Nej, det är inte, det är falskt. Och sant och falskt i logiken blir falskt. Så att då blir det falskt alltihopa. Och jag får inte med den raden. Jag får inte med Olle-raden heller, för då är det ju tvärtom med falskt och sant. För att vad det här säger är liksom, ta fram dem vars namn är lika med Lotta samtidigt som deras namn är lika med Olle. Så man får tänka på att logik, som i SQL-villkor och i programmering överhuvudtaget, det kan vara lite trixigt att översätta från vanligt språk. Låt oss titta på hur man kopplar ihop flera tabeller. För att fråga om en enda tabell är ganska enkelt. Ja, sen kommer vi att krångla till det med det som kallas aggregatfunktioner. Liksom ta genomsnittslön och sådana saker. Men ofta när man ställer frågor mot en databas så vill man titta i flera olika tabeller. Och om vi säger att vi ska svara på den här frågan. Vem leder bowlingsektionen? Vem leder bowlingsektionen? Ja, om ni ska svara på det. Vem är det som leder bowlingsektionen? Lotta. För då börjar man ju leta rätt på bowlingsektionens rad. Ja, här är den. Vem är ledare? Nummer 4. Ja, vem är nummer 4? Jo, det är Lotta. Och det kan man ju göra med SQL också, precis på samma sätt.
Men jag skriver dåligt sätt här, för att det här är det krångliga sättet. Jag gör precis det jag sa. Börja med att ta fram ledaren för bombningssektionen ur sektionstabellen. Select leader from section where name är lika med. Ja, då har jag ledaren för bombningssektionen. Och ut som svar från den här frågan så får jag inte egentligen talet 4, utan alla resultat från SQL-frågor blir tabell. Så att även om jag bara ska ha talet 4 så får jag det i form av en liten tabell med en rad och en kolumn. Och den kolumnen heter leader, precis som jag skrivit där. Sen tar jag den där 4:an och stoppar in den i nästa fråga, nämligen select name from member. Where member number är lika med 4. Så att den där 4:an tar jag och skriver för hand in där. Antingen att jag sitter och skriver SQL, vilket är ju normalt inte är så ofta man gör, utan det vanliga sättet egentligen att jobba med SQL mot en databas, det är att man har ett program. Och sen i det programmet så finns det färdiga SQL-frågor som körs. Till exempel när användaren klickar på en knapp eller på något annat sätt så kommer programmet att skicka iväg SQL-frågan. Så att då får jag liksom köra i mitt program, så kör jag den där. Jag tar emot svaret, jag bygger upp en ny SQL-fråga, skickar den till databasen och tar emot svaret på den. Och svaret på den, ja, fortfarande blir det en liten tabell. Men name som kolumnnamn. Och ja, det är ju bara en medlem som har member number 4, så att där fick vi 8. Okej. Det var som sagt det dåliga sättet. Jag fick skriva 2 SQL-frågor och jag fick krångla med att kopiera den här 4:an till nästa fråga. Och då finns det ett bättre sätt. Och det är att man helt enkelt tar hela den här första frågan och stoppar in den där istället för 4:an. Så man bygger ihop de 2 SQL-frågorna till 1. Jag skriver bättre. Select name from member where member number. Nej, det var för klantigt att skriva. Är lika med, och sen inom parenteser här nu, så att SQL fattar vad som hör till den ena frågan och som hör till den andra frågan. Så skriver jag select leader from section where name är lika med bowling. Slut parentes. Allt sammans som en enda SQL-fråga. Man kanske behöver tänka lite mer när man skriver den, men det blir enklare när man väl kör det här, för man slipper göra 2 SQL-frågor. Och har man prestanda krav att det ska gå fort, så går förmodligen det här mycket fortare i databasen då än det där skulle göra. För att inte tala om hur krångligt det skulle varit om vi hade haft ett större mellanresultat. Nu får vi ut en enda ledare för bowlingsektion. Men säg att vi har en större databas och det här mellanresultatet. Kanske vilka är det som deltar i bowlingsektionen? Ja, då kanske jag får ut en väldig massa medlemmar som svar på den första frågan. Och sen ska jag ta reda på vad de heter. Då måste jag klistra in en väldig massa medlemsnummer här i nästa fråga. Och det är både krångligt och långsamt om det nu är viktigt att det går fort.
Och resultatet från den här, ja, det blir ju samma sak. Den här lottatabellen. Jag ska säga ett tillägg här förresten nu, och det är att det här likhetstecknet, det är okej att ha om det bara är ett enda värde som kommer ut. Om det är så att det gick att få ut flera olika värden ur den inre frågan. Nu går ju inte det, för att ledaren för bowlingsektionen, det är bara en. Men säg att man vill ha fram, inte ledaren för bowlingsektionen, utan alla sektioner som börjar på en viss bokstav. Då skulle man kunna få ut många olika ledare här, så att det blir fler rader i den här lilla tabellen som är svaret. Och då får man inte använda lika med, för lika med kan bara jämföra med ett värde. Då får man skriva in istället. Och in funkar även på ett värde, så att det kan vara en bra sak att göra att man alltid skriver in. Nu ska vi se ett helt annat sätt att göra samma sak på. Jag suddar ut det här dåliga första försöket här. Och så ska vi börja med att skriva den här frågan som inte ger vem som leder bowlingsektionen, men eftersom den inte ger vem som leder bowlingsektionen så suddar jag ut att det står vem leder. Jag börjar med att skriva så här. Select stjärna from section, comma, member. Den här är SQL-frågan. Jag räknar alltså upp två tabeller i from, efter from där, från vilka tabeller jag ska jobba. Vad är det bästa sättet? Vad sa du? Vad är det bästa sättet? Det här är ett bättre... det här är två sätt att göra samma sak som vi kommer att se. Det här är ett annat sätt, men jag ska inte säga att något av de här är bättre. Utan bägge är okej. Nu tänker jag inte skriva upp resultatet, för det blir så mycket, så jag ska visa det på en bild istället. Så ser den bilden. Resultatet blev alltså ganska mycket. Vad är det där för någonting? Allt som finns. Alla kombinationer. Ja. Precis, alla kombinationer. Skriver jag på det här viset, då får jag ut ett resultat som består av alla kombinationer av rader från sektionstabellen och rader i membertabellen. Så att varje rad i sektionstabellen kombineras ihop med varje rad i medlemstabellen. Så hade vi tre sektioner och fyra medlemmar så får vi 12 rader. Det här är vad som brukar kallas en kartesisk produkt. Alla kombinationer av rader. Det där har vi förmodligen inte så mycket nytta av. Och ni inser att hade det varit lite större tabeller, så är en tabell med 1000 rader och en annan tabell med 1000 rader, då blir det ju 1 miljon rader i resultatet. Det är sällan man vill ha en kartesisk produkt. Det händer, men för det mesta så beror det på att man har gjort fel. Så låt oss lägga på ett villkor. Vi tar precis samma fråga, select stjärna, från fortfarande section, comma member. Men nu lägger jag på ett where-villkor. Så att i det här resultatet så vill jag bara ha de rader där leader, den kolumnen, är lika med member. Så att den här raden här ska komma med. Den här raden här ska komma med och den raden där, men inte de andra. Så jag skriver where
Leader är lika med member. Så. Då får jag ut ett resultat som visserligen bara har tre rader, för det är bara tre rader som uppfyller det här villkoret att ledare ska vara lika med memberna. Men det är ganska många kolumner så jag orkar inte rita det på tavlan heller, utan vi tittar på den här bilden. Det är det resultatet. Ja, det var ju de rader i den här kartesiska produkten där de här två kolumnerna stämde överens, leader stämde med varandra. Och vad är det vi har fått nu för någonting? Vad är det det här resultatet säger oss? Vad är det för något? Det är en kombination av rader, precis som den kartesiska produkten. Men vad är det för rader? Vad är det för kombinationer av rader jag har fått fram? Sektionen och ledaren. Precis. Jag har kombinerat ihop varje sektionsrad från sektionstabellen med medlemsraden för den medlem som är ledare för sektionen. För att det var ju till exempel Lotta som var ledare för bowlingsektionen. Ja, då kopplade jag bowlingsektionen med Lotta. För att Lotta har ju medlemsnummer 4 som är lika med ledarnumret för den sektionen. Nu ser ni vart vi är på väg. Vi behöver bara ta fram namnet här och så behöver vi ta fram att det är raden för bowlingsektionen. Så har vi vårat svar. Men det här resultatet. När man kopplar ihop rader inte hur som helst utan enligt ett visst villkor. Att raderna faktiskt ska höra ihop. Det kallas join. Och join på engelska betyder sammanfogning av något slag. Om man sammanfogar lister runt en dörr eller någonting sånt så är det en join. Sammanfogning eller sammanslagning skulle man kunna säga på svenska, men det är ingen som gör det, utan man säger join. Så gjorde en join enligt det här villkoret, för att gör man en join så måste man alltid ha ett villkor som talar om hur raderna hör ihop. Så jag går vidare och tar fram då namnet på den som leder bowlingsektionen. Nu kommer jag skriva fel här. Select name. Det var ju namnet på ledaren här. Från fortfarande section, comma member. Fortfarande med where-villkoret att leader ska vara lika med member number. Då har jag enligt den där frågan namnkolumnen här. Men jag måste lägga på ett villkor till här nu, för att det var ju bara bowlingsektionen jag egentligen var intresserad av. Vem som leder bowlingsektionen. Så jag får lägga på ett and här. För att jag vill ju ha, förutom att det ska vara just den hopkopplingen av rader, så ska det ju också bara vara bowlingsektionen. Så här ska det vara and. Så jag skriver and name är lika med bowling. Så, nästan i alla fall. Vi har ett fel här som vi ska titta på strax. Det ska då jag. Det är ju samma resultat som det hade här. Jag vill ha fram namnet Lotta där. Så, en liten tabell med en rad och en kolumn. Men förstås, vad är det jag gjort för fel här? Ja. Section name är gemensamt. Är ju gemensamt på den nämnden. Vilket namn är vilket? Det kan ju inte gärna databashanteraren veta. Den kanske vill ha fram, den kan ju tro här att istället för namnet på ledaren för bowlingsektionen så vill jag ha fram namnet på den sektion som leds av en medlem som heter bowling. Så skulle det kunna. Så att då måste vi tala om för databashanteraren vilken tabell vi menar. Och istället för bara name här så skriver vi member.name. Det är så man anger vilken tabell det är. Och istället för name här så skriver vi section.name på det viset. Då blir det rätt. Hur är det med leader och member då?
göra det implicit. Vad sa du? Jag tror man kan göra det implicit. Implicit? Jag tror man kan räkna ut det själv. Så. Ja, det finns ju bara en kolumn som heter Libre här, så att det blir inget... Och samma sak med Member. Det är inget fel att skriva section.leader och member.member. Det kan till och med vara bra, för att ni vet att databasen går att ändra på. Man kan göra alter table. Och vad händer om någon lägger till en ledarkolumn i medlemstabellen? Ja, då slutar ju den här frågan att funka, för att då blir det en konflikt här. Vilken leaderkolumn menar jag? Den gamla i sektionstabellen eller den nya i medlemstabellen? Ja, det kan ju inte databashanteraren veta. Och var det här nu en sån här fråga som finns inbyggd i ett program? Då slutar programmet att funka. Så att det är inget fel att, och det kan till och med vara rekommendera, när man bakar in frågor i program eller skript som ska finnas kvar, att man skriver ut alla tabellnamn. Sitter man och skriver bara en fråga direkt in i SQL-gränssnittet som man bara ska köra en gång, då spelar det ingen roll. Men för frågor som ska finnas kvar och köras i framtiden kan det vara bra att ha med tabellnamnen här också. Eller inte där, utan jag menar där. Okej. Då har vi sett tre sätt. Vi har sett det första förhandssättet. Vi har sett sättet där man stoppar in den första frågan som en, det man kallar underfråga, i where-villkoret. Nästlare SQL-frågor kan man säga. Och vi har sett den här där man gör en jobb. Det finns ett tredje sätt, det är inte med på OH-bilden, men jag ska visa det också. Eller jag menar ett fjärde sätt. Det som vi kan kalla explicit join. Det här är ju en implicit join. Alltså det står ju inte J-O-I-N join i frågan. Så att det är underförstått, det är implicit. Men man kan ha en explicit join, att det faktiskt står join i frågan. Och låt mig visa det också. Om jag gör så här, select stjärna from section, och så är det inte section comma member utan section join. Här kommer den explicita joinen då. Join member, ja då förstår man, vi ska joina ihop section och member. Och så måste vi alltid ange ett join-villkor när man gör en join, precis som vi gjorde förut. Och nu skriver jag on. Och villkoret var ju leader är lika med member. Så. Det här är det vi kallar en explicit join. Men det står uttryckligen join i frågan. Då får vi det där resultatet som vi har på OH-bilden. Men det var egentligen inte det vi var intresserade av, utan vi ville ha ledaren på bowling-sektionen. Så då får vi lägga till de sakerna här. Till att börja med select. Och så namnet på den ledaren. Och fortfarande så har vi två stycken namnkolumner i det här. Så jag får skriva select member.name. From samma harang här med section join member on, villkoret att leader är lika med member number. Och så har vi fortfarande villkoret att det är bara bowlingraden vi är intresserade av. Eller kombinationen här med bowlingraden. Så jag skriver where section.name är lika med bowling. Så. Och än en gång så får jag den här lilla tabellen som resultat. Name med Lottas namn. Så. Fyra sätt att göra samma sak. Vilket är bäst då?
Jag har redan sagt det där första där man för hand kopierar över Lottas nummer till nästa fråga. Det var ett krångligt sätt att göra. Det är inte så att det är omöjligt eller fel eller något sånt. Det är bara att det är onödigt krångligt att ställa två SQL-frågor när man kan ställa en. Men vilket av de här tre sätten? SQL-fråga inuti annan? Implicit join eller explicit join är bäst? Sist är explicit. Färre operationer, mindre. Ja, det beror lite på det. Jag skulle säga så här att i databashanteraren så finns det man kallar en frågeoptimerare som räknar ut det snabbaste sättet att ställa frågor. Att köra den i databasen. Eftersom det logiskt sett är samma fråga, samma sökning vi gör med alla de här tre frågorna, så kommer databashanteraren, i alla fall om den har en bra frågeoptimerare, att göra alla på samma sätt. Så alla kommer att gå lika fort. Det är förstås inte säkert att det är en perfekt optimerare, så det kan ju hända att det där är fel. Men det ska inte vara någon skillnad i hastigheten och sånt. Så att vad man väljer, ja, man kan välja vilken som helst. Och ett tips är väl, gör som alla andra på samma företag så kan de förstå det man skriver också. Men det är inte så att något sätt alltid är bättre eller sämre eller så. Okej? Då ska vi ta ett annat exempel och ställa en fråga till. Låt mig gå tillbaka till databasen. Nu ska vi ställa en fråga som använder sig av alla tre tabellerna. Nämligen, vilka sporter ägnar Olle sig åt? Vad var frågan? Vilka sporter ägnar Olle sig åt? Ja, vilka sporter är det? Alla tre. Alla tre. För att det ni gjorde nu, det var att jag letar rätt på Olle-ramen. B1 som Olles medlemsnummer. Då får vi titta i deltagartabellen, participates. Hitta de rader där det står 1 som medlem. Vilka sektioner är det? A, B och C. Och sen får vi gå till sektionstabellen och titta på A, B och C. Ja, det är ju alla sektioner. Så, vilka sporter, jag skriver vad, sportar Olle, så får ni komma ihåg att jag menar vilka sporter ägnar Olle sig åt. Och låt oss göra det på några olika sätt, inte det här sämsta första dåliga sättet, där vi skulle börja skriva 3 skrämfrågor. Och i den sista frågan så skulle frågan ju bli, where section code är lika med A, or section code är lika med B, or section code är lika, det blir jobbigt. Men låt oss göra det på de här tre okej sätten. Det första är nästlar SQL-frågor. Och det första vi gjorde var ju att leta rätt på Olle och ta fram Olles medlemsnummer. Så det blir den första, innersta frågan. Nästa fråga var att använda participates-tabellen för att få fram sektionsnumren för medlem med det nummer som Olle har. Så det blir nästa fråga, mittenfrågan så att säga. Och den sista, yttersta frågan, det blir ju då att ta fram sektionsnamnen i sektionstabell. Så att om jag börjar någonstans längst ner till höger här och kör den första frågan. Select. Member number from member. Det vill jag fram Olles medlemsnummer. Så select member number from member where name är lika med Olle. Så ur denna lilla fråga så kommer jag få fram den här. Ni kommer ihåg att man får en liten tabell som svar. Med en kolumn som heter member number. Och
Olles nummer som är 1. Den där frågan stoppar in i nästa fråga som tittar i participationstabellen. Så det kommer att se ut någonting så här. Select. Och vi vill ju ha sektion i den tabellen där member är lika med Olles nummer. Så jag skriver select section from participates where member, och om jag gör fel så skriver jag på det här viset. Vad var det som var fel med det här? 2 saker. Kan man fira? Ja, precis. Jag ska ju egentligen inte skriva lika mer. Nu finns det bara en ordlig databas så det kommer att funka. Men så fort det kommer en ordlig till, då slutar den här SQL-frågan att funka. Om man har ett likhetstecken så ändrar det in. Och sen har jag en sak till man behöver göra. Ja, parenteser runt så att SQL vet att den inre frågan börjar där och slutar. Då får vi ut ur den frågan igen då ett litet mellanresultat, section. Och vilka sektioner är det som ett deltar i? Jo, det är A, B och C. Och återstår då att stoppa in allt det här i den sista yttre frågan som tar fram ordens namn. Så då skriver jag select name. Nej, fel. Ta fram inte Olles namn utan sektionernas namn. Select name from section where section code och nu blir det ju viktigt att vi skriver inte lika mer utan in, för nu är det ju faktiskt flera värden som kommer ut redan nu. Så jag skriver in här. Och så sätter vi parenteser runt bägge frågorna så att det blir 2 parenteser på slutet. Och resultatet av alltihopa, ja, det blir ju de sektioner som Olle sportar så att vi får name. Kickboxing och swimming. Och det man ska komma ihåg är att nu har jag lite olika ordning på raderna här. Det är inte samma ordning som det var vare sig i tabellen där från början. Men kom ihåg det här att raderna i en relationsdatabas har ingen särskild ordning. De kommer förstås att skrivas ut i en viss ordning och man kan säga att de ska sorteras efter en viss ordning när man skriver ut dem. Men det här resultatet, bowling, kickboxing, swimming, är samma resultat som kickboxing, bowling, swimming. Så bryr inte om ordningen på raderna. Okej? Okay? Efter rasten fortsätter vi med fler sätt, men det är det rast.